God morgon. Idag så har jag och Sebbe varit ihop i 6 år. Så vi ska fira lite extra idag. Vi har bokat ett evenemang som är på Sofiero just nu som heter Höstljus. Så vi ska dit 16:30. Men innan det så har jag lite saker jag behöver få gjort här hemma. Men jag ska börja med att äta frukost i alla fall, för jag är skithungrig. Jag köpte clementiner igår på Lidl. 2 kilo. Åh, det luktar jul. Jag blir riktigt ledsen om de är äckliga. Och jag har 2 kilo äckliga clementiner. Smakade inte jättemycket, men de var inte äckliga i alla fall. Äntligen klar med städningen och köket, så nu ska jag bara göra potatismosen och köttbullarna. Jag har mössan på mig för att jag vill inte att mitt hår ska lukta lite som avtagning. Snygg, va? De kanske inte är lika goda som vanligt. För det är blandfärs och inte fläskfärs. Så klockan är snart 2:30, så jag behöver börja göra mig i ordning. Vi ska köra lite efter 4. Valet av aktivitet som vi har valt idag ångrar jag så mycket. Det är storm, det regnar jättemycket. Och det vi ska göra är ju att vi ska till Sofiero, för att det är en sån här utställning som heter Höstljus. Och för er som inte vet vad Sofiero är, så är det liksom typ en stor park eller trädgård. På våren och sommaren kan man liksom gå dit och titta på olika växter och sånt här, och nu på hösten så har de ett stort evenemang där de liksom sätter ljus i alla träd och sånt här. De har även mycket konserter och sånt här, och det är liksom utomhus som ni säkert förstår. Och vi tänkte liksom så här, en mysig dag eller en mysig kväll ute, gå runt där i mysig jacka och titta på allting. Men vi har ju max otur med vädret, om man säger så. Och det är ju liksom ingen av oss som ens äger en regnjacka. Vi får köra in om Biltema. Och sen de har typ någon regnponcho som vi kan köpa, för alltså vi kommer bli dyngsura annars. Och sen så var ju tanken att vi skulle äta någonting där också. Och ja, vi får göra det bästa av situationen. Jag ska i alla fall ha på mitt underställ, så att jag inte fryser allt för mycket. Och det är inte så lönt att alltså fixa sig så mycket. Jag ska bara ta på lite smink så här.
skiter i ögonsmink för det kommer regna bort. Alltså nu börjar det regna ännu mer än vad det gjorde innan. Det såhär verkligen räker ner och typ fönsterna såhär skakar av hur mycket det regnar. Jag hittade mitt underställ. Jag kör svarta jeans ovanpå. Och sen så tänkte jag att jag ska ha den här ovanpå. Så har jag ändå någonting som ändå är ganska snyggt på mig. Men det är ändå bekvämt. Jag ska bara ta av mitt nagellack för att jag målade mina naglar svarta till Halloween-livestreamen. Alltså det har säkert gått av på vissa ställen för jag har förstört mina naglar lite. Sen behöver jag ta en dag och göra om liksom själva gällen på naglarna. För jag har liksom så här naturlig gelfärg under. Sådär, nu är det svarta borta. Det är ganska bra väder nu. Det har i alla fall slutat regna. Det var sol lite. Men nu börjar solen gå ner. Så snart kommer det bli mörkt. Vilket är bra. Mm. För det ska ju vara mörkt när man är här. Men vi hoppas att det ska hålla sig. Ja, att hålla sig med uppehåll. Men vi ska ändå köpa regnponcho. För ifall det börjar regna så är det inte så kul. Sebastian. Det har fortfarande inte börjat regna så vi håller tummarna. Så vi ska ta oss till entrén och vi tänkte att vi skulle äta först för vi är hungriga. Plus att jag är kissnödig så jag måste gå på toa. Nu ser ni nog ingenting men vi åt väldigt snabbt för det var lite väl hög ljudnivå där inne. Där står brandsläckare. Det har varit på flesta. Det är ganska bra. Det var typ så här 100 barn som bara skrek. En jätteliten lokal. Det var lite mycket. Men jag tog med min varm choklad så jag tog med sin cola. Så ska vi gå och dricka det när vi går här och tittar. Vi köpte lite brända mandlar. Ni får höra lite dota-turnering i bakgrunden. Får se om vi tittar på det. Ja, gokse i bakgrunden. Men vi körde inom donken på vägen hem för vi var fortfarande hungriga. Det var inte jätte. Och på donken vet man vad man får. Så vi har en cola zero. Jag tog en liten äpplepaj. Dagen i ära. Och sen så har vi en McVegan. Alltså de här är så jävla goda. Vi har pommes. Vad annars är det bra? Tack. Det gav det till Selma. Nej. Jag gav appor till den. Tack. Och sen så tog jag en dipsås. Vitlök. Den här höstljus var ingen höjdare. Det var inte så kul. Absolut inte värt pengarna. Jag tror det skulle vara helt annorlunda. Jag trodde typ det skulle vara mer grejer liksom. Och mer typ ljus med liksom musiken och sånt här. Men det var knappt någonting. Det är typ som att gå i vilken park som helst. Gratis. Där de har lampor på träd. Så ja, det var inte så jättekul. Och nu vet vi det så vi behöver inte gå på det igen. Ja, jag trodde även att musik liksom skulle vara ändå. Jag tror det skulle vara mer musik. Det var knappt någon musik. Nej. Mm. Och så var det liksom så här med inspel 2010. Ja. Så jag vet inte om det är så att de kör samma grej varje år kanske till och med. Kanske. Jag vet inte. Do not recommend. Nej, jag skulle nog tro att det är roligare att gå på typ en julmarknad eller något nu. Ja. Det var ju snart gå igång med. Mm. Är det någon som har några planer på att gå på en julmarknad? Jag har tips kanske för vi har aldrig varit på någon. Jag.
Utan där. Jaha. Om någon har tips är det bara att lägga i kommentaren också. Vi hade tur i alla fall med vädret, för det började inte regna igen. Jag frös jättemycket, även fast jag hade underställ, tjocktröja och vinterjacka. Men Sebbe svettades och tyckte det var jättevarmt. I sin vinterjacka. Så lite olika upplevelser. Har du haft en bra årsdag? Men tycker jag. Jag är inte lika anti som Tova är. Anti? Ja, att vi var där. Jaha. Jag tyckte det var en kul grej och en upplevelse. Ja, jag tyckte det var tråkigt. Men jag tycker alltid det är troligt att umgås med min fru också. Hon tyckte uppenbarligen inte detsamma, att sällskapet var så bra. Men sånt är livet. Men jag kanske hade lite högre förväntningar om vad du hade. Ja, det hade du nog. Ja. Jag hade inställning att jag kommer inte tycka att det här är något. Ja. Jag tror bara det kanske det som gjorde det. Ja. Istället. Alltså klockan har ändå hunnit bli mycket. Det är nästan 10. Jag fastnade framför tv för Sebbe ska vara ledig imorgon, så han har ju liksom inte någon tidsuppfattning. Han sitter bara och tittar på den här matchen och kommer att vara uppe tills den är färdig liksom. Men jag är svintrött nu. Men vi har haft en mysig kväll tillsammans nu. Vi har legat i soffan, Selma har legat emellan oss. Siri älskar ju den här fåtöljen, jag tog in den här rottingfåtöljen. Så hon ligger ju typ alltid där. Så nu kan liksom så här hela familjen sitta runt soffan samtidigt. Så vi har myst, jag har spelat lite Stardew Valley, kollat lite TikTok. Men nu är det dags att gå och lägga sig. Så det får faktiskt vara allt för den här vloggen. Jag hoppas att ni har tyckt om den. Ni får ha det så jättebra, så ses vi i nästa video här på min kanal. Hejdå!